Det är första dagen av Nordic Light Pokers Main Event 2014 och jag har en av de bustade spelarna här. Får jag kalla dig för hemmaspelare, Anton Löfgren? Jag kan kalla dig för hemmaspelare faktiskt. Det är skönt att vara på hemmaplan. Jag tror att jag har en positiv inställning att man är så här tre nivåer sedan bust, men det är skönt att vara hemma faktiskt. Det är kul att det är så mycket folk här som man känner och så. Det är kul. Nordic Light känns ju lite som att ha en särställning bland pokerturneringar. Alltså alla pratar så mycket om den här väldigt goda stämningen. Vad tror du att det gör Nordic Light så speciellt? Jag tror att det är lite grann att det är så lite mindre kasino än de andra. Jämfört med Stockholm och Malmö och Göteborg. Så här. Men är det ändå det? Så bra stämning, mindre, sen gör de ett jävligt bra jobb här. Bra ses också. Du bor i Uppsala numera och ni är ett ganska stort Uppsala-gäng som är här. Hur bestämde ni er för att åka och spela och när? Ja, jag vet inte, jag kollade in någon vecka innan typ. Sen ser vi glada för de andra. Det är kul att ta hem folk hit. Man blir så här, jag vet inte, det känns som hemmaplan liksom. När man är lite så här, får visa dem typ Norrland, kylan. Är det någon skillnad på att spela poker här uppe jämfört med att spela nere i Stockholm? Nej, det är väl typ samma. Man har lite bättre koll på hur regsen spelar här. För det är mindre folk. Jag menar, jag mötte en kille som jag spelade mot för kanske ett år sedan. Men ändå så minns man liksom, jag vet inte, det är lite mindre. Det är det som är skillnaden. Du spelar ju ganska mycket online-poker annars. Mm. Hur kul tycker du att det är med live-poker? Alltså man behöver typ såna här resor för att det ska typ, för att man ska orka sitta på söndagar och nöta. Och så här, det är det som gör det roligt. Jag spelar poker för att det är liksom, träffa folk är det bästa som finns typ. Jag tycker det blir den bästa delen med pokern. Och man behöver såna här resor emellanåt för att typ känna att det kommer bli pepp. Typ. Nu är det ju tyvärr bust i den här turneringen, men det är fortfarande bara fredag och du är faktiskt i Sundsvall. Hur tillbringar du resten av helgen? Det är väldigt oklart. Gårdagen spenderade jag hemma i Ånge med kvalitetsstund, koll på Farmen och antikrunda med mamma. Antingen blir det en sån kväll imorgon eller så blir det kanske sitta här och öra cash game. Okej, tack så mycket Anton. Tack.